Tjena, Hugo här. Och Hugo här med att Hugo här med lite info kanske jag ska säga. För ni vet Hampus som har varit med i lite av mina videos. Han och jag har faktiskt gjort en YouTube kanal tillsammans. Som tog lite tid. Tyvärr kunde inte han vara med på det här, annars skulle han såklart vara det. Oj. Ursäkta. Men i alla fall, vi heter CookieMiner97. Jag kan lägga en link i description. Eller vad fan ska jag säga. Vi kommer ju lägga ut mer Minecraft skulle jag vilja tro. Det är bara jag och Hampus som är med i kanalen. Kommer bara vara jag och Hampus med i kanalen. Ni får gärna prenumerera såklart. Skicka bilder om ni vill. Om ni gör någon visningsbild. För vi behöver faktiskt en visningsbild. Och sånt. Ja. Vi kommer lägga ut lite smått och gott på den kanalen. Anledningen att Hampus inte är med och pratar nu är att han inte kunde. Han skulle typ gå och lägga sig igen. Borde jag också göra. Men om jag inte redan har sagt det. Jag har dåligt minne. Men i alla fall. Ha det bra. Och hoppas ni besöker våran nya sida. Och prenumererar och så. Ha det bra. Hej då.